är jävligt mycket packningar som ni ser. Det är två datorer, det är, alltså kom hit och kolla här. Här har vi liksom proteinpulver, vi har säckar, vi har skärmar. Det är, alltså det är så jävla mycket packning, det är helt jävla sinnessjukt. Nu är grejen så här att jag ska faktiskt Skåne i 2 veckor. Jag är borta där och ska kinga runt som fan, plånga, dinga, dongla, kinga, man har fucking plånga, babababab. Sett fram emot den resan fett länge, det kommer bli jävligt kul. Jag är i Skåne varje sommar, jag brukar vara där typ en vecka, ibland 2 veckor, ibland 3 veckor. Det här året blir det 2 veckor, fett taggad på det, kommer bli svinkul. Så jag och Daniel bakom kameran just nu, det är vi som åker ner härifrån. Sen kommer That's My Fucking Anton från GBG till Skåne också, så vi träffar han där. Så det är vi tre plus Adrian som är bor hos i Skåne. Det kommer bli så jävla kul. Så vi ska åka nu från Stockholm, där vi finner oss just nu. Hela vägen till Skåne, bilar kommer ta typ 6,5 timmar någonting. Men jag tänker så här, jag såg att McDonald's hade någon så här Happy Meal erbjudande att man får Pokémon-kort, för Pokémon firar 25 år. Så köper du en Happy Meal på McDonald's så får du Pokémon-kort. Och jag tänkte liksom, vi plockar några donken på vägen ner till Skåne och hämtar lite Pokémon-kort, tänker jag. Så kör vi en pack-öppning i Skåne när vi är framme där. Så det är väl tanken att medan vi roadtrippar, plockar lite Apple Meals, plockar lite Pokémon-kort. Jag vet inte, vi kanske går profit på några Pokémon-kort, jag har ingen aning. Men det är sagt, damer och herrar, nu rullar vi till fucking Skåne mot första donken. Jag vet inte vilken det blir, jag har ingen aning. Men jag kan säga såhär, glöm fan inte lämna en like på den här videon. Prenumerera på kanalen om ni är nya, så fucking flyger vi, let's go! Vi är framme vid första stoppet, vi är i Nyköping, Donken Nyköping. Jag tänker att vi kommer köra 20 stycken Happy Meals här. Vi börjar med, jag vet inte, alltså senast jag käkade en Happy Meal eller senast jag beställde det, jag vet inte hur gammal jag var då, men det var många år sedan. Jag vet inte, vad får man ens säga? Frukt tror jag det är någonting, jag vet inte, eller jag tror det är typ en cheese, en frukt eller pommes typ, och sen en leksak tror jag. Jag vet inte, ja, vi får se vad som händer. 20 stycken kör i alla fall, det är Pokémon-korten vi vill ha. Jag måste bara dubbelkolla det. Om man beställer en Happy Meal, får man de där Pokémon-korten då? Yes. Fan vad kul. De är tvärt slut. Inga alls. Nej tyvärr, vi har bara böcker till Happy Meal för tillfället. Ja, då vill inte jag ha någonting. Jaha, ja men då skippar jag då. Hej då. Nej men lallar de i mitt liv eller? Är de så populära de där Pokémon-korten? Okej, vi får dra vidare till nästa donken. Det här såg ju riktigt mycket Nyköping. Vad är helvete de är på med? Vad fan, du kan inte baxa mina Pokémon-kort. Jag behöver de här för att spela med, trada med och så vidare. Fuck. Okej, så Norrköping nu. Har de inte mina Pokémon-kort här? Jag vet inte vad jag gör. Jag kommer börja fråga folk här på gatan då. Alltså. Jag börjar bli förbannad nu. Jag börjar komma till en nivå där jag blir irriterad. Jag är pissnödig, jag är hungrig som fan. Jag vill bara ha mina fucking Pokémon-kort. Cheeseburger, det är lite så här. Okej, okay, nice liksom. Men Pokémon-korten, hämta dem till mig. Gud, bara lubba in den. Kanske vi kan få med lite fler än 20 stycken. Tjena, har ni Pokémon-kort? Har ni fått från Donken? Jag vill ha det. Nej, nej, nej. Man får ju Pokémon-kort om man köper appen. Jo! Nej. Jo! Jag fick play. Nej! Jo. Men vad fan? När var det senast du köpte henne Happy Meal här? Idag. Idag? Ja. Och du fick Beyblades? Ja. Men vad fan? Driver du med mig? Nej. Jag var på en Donken innan och då var det slut. Då skulle jag få en bok. Ja. Det vill man fan inte ha. Nej. Nej, vad i helvete alltså. Snygga Biltema brallor. Jag har likadana. Ja. Nu är det inte HLTV confirmed, men alltså vad fan? Beyblade, alltså. Bro, jag körde Beyblade när jag var 7. Ja. Det gjorde jag Pokémon också, men det är så här. Pokémon är Pokémon. Hejsan, om jag köper en Happy Meal här, får jag Pokémon-kort då? Tyvärr, leksakerna är helt slut. Ja, det är så pass. Ja, alltså de är så uppskattade ska jag säga. Alltså jag var på en Donken innan och de sa samma sak. Du skulle jag få en bok. Ja, alltså vi har ju böcker. Ja. Tyvärr har vi ju bara böcker. Ja, okej. Okay. Ja, det är ju korten jag är ute efter, så då. Aha. Så då blir det tyvärr ingenting för mig då, men alltså nej, men helt ärligt nu. Vad är det så, alltså vad fan alltså? Vad är grejen med alla städer som heter någonting med Köping? Jag måste ha mat, jag är så jävla hungrig. Jag käkade frukost klockan 10 på morgonen, klockan 4:30 nu. Jag tänkte att det blir massa cheese, men det blir inte jävla skit. Vi måste ringa lite samtal till Donken, alltså det här håller inte. 5 öre. Okej, vi fick ju maten på 30 sekunder. Man vet ju inte hur det är liksom, men bättre än cheeseburger, helt ärligt. Fuck Donken, alltså vi står på sidan. Och vi har Pokémon-kort fram till 14 juli. Glider dit, vad är för datum idag? 4 va? 4 juli, exakt. 10 dagar kvar, och de är redan slut. Det var nice, vi ska checka upp det, sen ska vi ringa lite samtal till Donken. Och kolla så att vi inte åker dit onödan. Fan, vi får då till BK annars.
vad nu de har för leksaker. Hejsan, jag har bara en snabb fråga. Har ni kvar Pokémon-kort eller är det helt slut hos er också? Tyvärr så är leksakerna med Pokémon-kort här också helt slut. Det är bara böcker vi serverat här med middagen. Okej, all right. Det var det vi ville kika på. Jag är fuckad alltså. Vi åker bara till Skåne och fucking, jag vet inte vad vi gör. Tanka! Bör man göra ibland så vi... Tog tankning istället. Grejen är så här. Vi har stannat vid två stycken donker nu. Båda hade inte. Vi har ringt en donker och de sa nej. Vi har slut på Pokémon-korten. Jag börjar bli jävligt orolig nu. Men jag ser det här lite som en challenge. Så jag bestämmer för mig själv nu. Även om vi ska hitta en donker nu som har jättemycket Pokémon-kort. Vi får inte köpa mer än 20 stycken där tänker jag. Sen är väl challengen i videon att hitta donker som har Pokémon-korten kvar. Eller så att jag behöver åka runt i 10 stycken olika. Donken, då får jag göra det. Eller 15 stycken. Jag måste göra till 5 olika restauranger helt enkelt. Får se, kanske blir kameran vidare imorgon eller om 3 dagar. Eller aldrig, kanske slutar överallt. Vi i Norrköping, shouta till Platinum Cars. De ligger här va? Vi har en jävligt fet bil inne i er butik som jag jättegärna skulle vilja ha. Om ni ser och hör det så kan vi kan ju koka upp en deal. Ja och ni liksom. Såg att ni hade någon jävligt skön Lamborghini SV. Aventador, SVJ. Jag tror Dad ser framme i Skåne typ nu. Och han sa ju bara, kom förbi med lite Happy Meals hem till mig. Eller hem till Aden sen. Köp mer chicken nuggets. Jag bara, chicken nuggets, bror du skön huvudet eller? Det blir inga jävla chicken nuggets någonstans. Samuel käkar inte kycklingar. Jag har fan 4 jävla kycklingar som springer runt hemma hos mig. Tror jag... Nej. Vi är i Linköping, damer och herrar. Och vi ska göra vårat... Fjärde försök vill jag ändå säga. Den här har vi inte ringt och kollat, men jag tänker väl att vi kollar live på plats. Har ni Pokémon-kort kvar till era Happy Meal-lådor? Just det har vi. Nice. Hur många får man köpa? Just Pokémon-korten säger du bara i Happy Meal. Ja, jag fattar. Så om jag tar 20 stycken, då får jag göra det. Om du vill ha 20 Happy Meal, ja, jättegärna. Då tar jag det. 20 Happy Meal? Ja. Yes, så vad vill du ha i dem? Jag kan ta en burgare och en frukt. I allihopa? Ja. Vill du ha en hamburgare eller cheeseburgare i dem? Cheeseburger. Och 20 stycken sa du? Ja. Och då vill du ha såna kort i alla? Ja, exakt. Vill du ha äpple, morot eller ananas? Kör morötterna. Och dricka till dem? Ja, det är 20 drickor där. Vet du vad, jag tar bara 2 drickor. Vad vill du ha för att dricka för de andra två då? Cola Zero. Något annat? Nej. Välkommen fram. Tack, fuck yeah. Fuck yeah. Oh. Vad fan ska ni med 20 här? Nej, jag vill ha Pokémon-korten. Jag var på 4 donker innan och alla sa nej. Fan vad glad jag. Vad fan ska jag göra med Pokémon-korten sen när jag öppnar upp alla? Tänk så är det bara skit. Då, jag skiter i. Jag vill ha dem här i min samling. Kunna säga det. 2021, Rona året och allt vad det var. Då hade vi någonting på McDonalds i Sverige. Att vi fick ju då Pokémon-kort när vi köpte den här Happy Meal-låda. Och det här är någonting jag vill kunna ge mina kids. Och, eller ge och ge. Visa kidsen. Visa barnbarnen att det hade vi liksom. Fattar du? Ändå lite nostalgi känner jag. Vi skapar ett minne här och nu. Det är väl egentligen därför vi gör det. Ingen annan än 20 Happy Meals. Alltså, vi vet hur full bilen är. Kommer inte få plats ett jävla skit här bak. Vi hittar någon på motorvägen och bara viftar lite med en låda om någon vill ha. Nej, nej, nej. Vi ska inte äta det. Vi vill bara poppa med korten. Men vi kör ändå. Vi fan ska få plats med då. Tack. Jävlar vad mycket. Tack. Och så har vi den. Tack så jättemycket. Hej då. Jävlar i fan. Ja, det vart lite mer än jag förväntade mig. Vi trodde på 5 påsar. Och det är ju typ 6 påsar. Här har vi det. Helt jävla flott det. Mm. Jag vet inte vad jag ska göra med resterande 20 lådorna. Jag kommer inte äta upp de här. Ja, men det är lite folk runt omkring. Då kan man gå och dela ut de här bara. Tjavla lite mat. Men sanningen är att det var inte en kottar utanför. Alltså det är helt jävla tomt. De här får inte plats i bilen. Fan vad gullig liten låda. Det var så jävla länge sedan jag hade såna här. Köpte såna här. Alltså de ligger ju längst ner också. Helt jävla pressade. Jag syns då. Det låg inga pommes här. Va? Va fan? Det är helt okej, det är bara bra. Och här har vi Pokémon-korten. Och det är sånt där pack man öppnar. Det var nice. 8, 9, 14, 15, 18, 19, 20. Ja men nice. Det är egentligen de här vi bara vill ha. Alltså frågan är om vi kan skippa käket nästa gång. Det känns så jävla fel att beställa massa mat som man vet att man ändå inte kommer käka upp. Det har varit skillnad om vi var ett gäng på typ 40 pers liksom, men... Det är vi inte nu. Det kanske går att bara köpa det. Om man betalar samma pris men man skippar maten, det lär väl gå, eller? Så planen är att hitta någon konung på gatan här. Eller konungar, gärna flera. Som, här ser jag ju centrum höger här. Men jag vet inte fan alltså. Vi hade bara kunnat slänga till soptunnan, men vi försöker hitta någon hungrig jävel här. Vi åker rätt in på fotbollsplanen här. Jag köpte så här Happy Meal på Donke för att få Pokémon-korten. Så jag har 20 kisar över. Så jag, om man vill ha dem tänker jag. Vi tänker
står det grisfaste typ. Jaha. Ja, är ni här för att bränna kalorier liksom? Grabbar, vill ni ha lite cheeseburgare? På riktigt, jag har! Så har jag 20 cheeseburgare över, så jag vill inte ha dem. Så istället för att slänga dem så tänkte jag att de är här om ni vill ha. Ni behöver inte äta ut på alla, men... Här ligger de. Om det är ens förtjänsten. Nej, nej, absolut inte. Jag köpte dem för 10 minuter sen, så de är hyfsat varma fortfarande. Tack så mycket. Inga problem, boys. Cool. Ha det bra! Tja! Nu rullar vi vidare. Jag tror nästa stopp blir Jönköping, tror jag. Om GPSen så rätter mig. All right, vi har kommit fram till Jönköping och jag tror att vi skulle dra till A6 Center, tror jag heter, A6 i Jönköping. Men det är vi inte, vi är någonstans, det är skog här bakom, det ser jätterandom ut. Så har de en donken här, det känns jättekonstigt. Men nu ska vi se om vi kan få de här 20 stycken utan att beställa mat. För jag pallar inte få så här mycket cheese igen, nu kikar vi. Har ni kvar några Pokémon-kort i det här per mil boxar? Ja, det har vi. Ja, ni har det? Nice. Yes. Du, jag har en fråga. Är det okej att bara köpa dem liksom? Jag vill inte, för jag vill ha ganska många. Nej, det går inte tyvärr. Så jag måste liksom ta 20 cheeseburgare liksom om jag tar 20 boxar. Ja. Om jag tar 20 stycken Happy Meals, men du struntar och lägger i pommes och burgare och allt vad det är. Men du lägger bara i Pokémon-korten. Jag betalar samma pris, funkar det? Ja. Okej, jättebra. Då tar jag 20 sådana då. Okej. Eller vänta, jag får kolla med chefen först. Ja, gör det. Det gick bra. Ja, så det gick för något. Ja, exakt. De är slut överallt. Va? Nej, du fattar inte. Alltså. Jag har ringt och frågat. Ja, men jag ska köpa 100 stycken tänkte jag. Ja, okej. Så jag har 20 sen innan nu. Okay. Tack, tack. Hej. Det var ni som hade 20 för mig. Det var jag. Jajamän. 20 Pokémon-kort och 2 vatten. Och där, tackar. Fick ni vattnet där? Det fick vi. Toppen, då blir jag jätteglad. Tack detsamma. Tack. Fan vad de garvade åt mig, vad är grejen? Det roliga luktar det. Nej, men du driver. Det luktar cheeseburgare. Hejsan, hejsan! Ja, ja. Det är kings överallt, älskar den här staden. Alltså, folk är så jävla glada och trevliga här, alltså, det är helt jävla sjukt. Då har vi checkat av Jönköping, vi har 40 stycken Pokémon-kort nu. Det känns jävligt nice, så vi har 3 ställen till och då. Fan vad nice att de hade det här, fan vad nice det känns. Snabbt, smidigt, 2 vatten. Och Pokémon-korten slapp alla cheeseburger. Det känns riktigt nere. Värnamo, vad i helvete är det för jävla regn som kom från ingenstans? Jag tänker att jag åker på en summer trip här nere till Skåne för lite värme, lite sol och bad. Jag åker på en jävla regnskur här. Den höll på i 30 sekunder bara, så det var ju skönt det. Hejsan, hejsan. Har ni Pokémon-kort kvar i era Happy Meal-lådor? Ja. Nice. Är det okej om jag köper 20 stycken sådana, men... Vi har tyvärr inga leksaker på tillfället. Och vi kan tyvärr inte heller följa Pokémon-korten för dig. Nej, okej. Då tackar jag, för jag ska inte ha något annat. Det var... Du läser för att det kommer in någon annan, eller hur? Åh nej, vi kan inte sälja dem. Nej, men de andra kunde ju det. Jag vet inte vad som hände här, men de hade inga Pokémon-kort här. Så vi rullar vidare, jag vet inte vart vi åker mot, men alltså... Fan, det behöver lite läskigt nu alltså. 4 stycken har inte haft. En har haft. 2 har haft. Sorry, my bad. Okej, men vi tågar vidare. Hej, jag välkomna att det går bra att beställa. Hejsan, hejsan. Jag tänkte kika om ni har kvar så här Pokémon-kort i era Happy Meal-lådor. Vad sa du? Vi har tyvärr inga leksaker. De är slut. Allt är slut? Ja. Okej. Ja, det var det jag ville ha. Så då åker jag vidare då. Nej, vi har tyvärr inte det. Det är lugnt. Tjena. Jag kan säga så här, jag stod i kö här i 20 minuter i Ljungby. Donken, helt onödan. Mitt fönster laggar som fan, jag vet inte vad som har hänt. Så jag kan ju säga så här att det är helt sinnessjukt där. Det börjar bli kväll ute, det är mörkt ute. Vet du vad jag blir? Jag blir förbannad. Jag blir förbannad alltså. Har ni Pokémon-kort kvar i era Happy Meal-lådor? Ja, det har vi. Ja, ni har det. Fan vad nice. Du, jag tänkte kolla en grej. Funkar det att liksom betala för en Happy Meal? Alltså man betalar fullt pris, men jag får bara Pokémon-korten. För jag vill inte ha maten, jag vill bara Pokémon-korten liksom. Ja, vi går och köpa bara Pokémon-korten. Ja, men jättenice. Skulle man kunna köpa 20 stycken? Ja. Då gör jag det. Ja. Tack! Något annat? Nej, det är bra så. Är du välkommen fram? Tack! Nice! Ja, jag ska ha 100 stycken i tanken.
Så nu har jag 40 stycken än så länge. Jaha, vad händer nu? Så det blir 60 med de här. Jag åkte hela vägen från Stockholm. Ska ni till långt ner i Skåne. Så ska jag plocka massa donken på vägen ner då. Ja, nu är det lika. Alltså jag kan säga så här, det är, jag har varit på 7 stycken nu. Det är 9 och 2 andra som har. Det är slut överallt alltså. Schysst ställe alltså, helt ärligt. 200 kronor gick där på. De har, ja, man kan bara köpa korten. Egentligen ska det kosta 780 spänn. Men jag fick det för 200 spänn. Varför? Jag köpte bara spel. Men på den andra gick det inte. Alltså jag sa ju att jag ville betala för alltså, donken alltså. Det var det. Tack så jättemycket. Hej då. Shout out till donken Örkel Ljunga. Lerit, ser du om hon stackat här? 10, 11, 12, 13, 19, 20. Yes, tack så jättemycket. All right, vi har 60 stycken. Än så länge. De fick in dem här igår sa de. Så de hade ju. Men det luktar inte lika mycket donken den här. Men påsen var varm. Jävligt skumt. Så då har vi 2 donken till vi ska dra till. Ja, kommer säkert bli fler för det är knappt några som har. Det är konungen framför oss. Vi är i Helsingborg. Och energin är bättre än någonsin. Och vi är lite kebsor. Tja! Nej! Ni ska ha hamburgare? Nej, men vad gör ni på donken då? Han vill inte ha dina burgare. Snyggt! Får du säga vad den där? Sådär, grymt. Ha det bra! Kings. Jävla konungar. Det är en bra känsla här istället. De kommer ha Pokémon-kort. De kommer ge mig det för 200 spänn. Exakt som Örkel Ljunga. Alltså, heter det så? Örkel Ljunga, jag tror det är så. Ingen jävla, du måste köpa 20 cheese, 20 pommes, 20 bananer och ditt och datten. Förstår du, massa påsar och grejer. Utan vi är här för korten, inget annat. That's it! Hejsan, hejsan. Om jag köper en Happy Meal, får jag Pokémon-kort då? Ja, det får du. Fan, vad kul att höra. Du, nu är det så här, jag är bara ute efter Pokémon-korten. Så jag tänkte kolla om det är okej att man betalar för en Happy Meal, alltså hela priset. Men jag får bara Pokémon-korten. Jag vill inte ha maten liksom. Absolut. Fan, vad grymt. Då vill jag 20 stycken sådana blir det då. 20 stycken? Ja. Yeah. Någonting annat? Nej, det är bra så. 780 spänn. 780 picadoller, så... De har ingen rabatt, men jag sa ju att jag kunde betala fullpris. Det gjorde jag dock på förra stället också, men ändå så var det en 200-ring. Men då, det är helt okej, jag skiter i vad det kostar. För det här ska jag ha i 10 år och sen säljer för 10 miljoner på ebay.com. Det är bara kolla. Kör och alla de som kom från 1998 var de värda idag. Så att jag betalar någon 300-ring extra kommer löna sig i slutet av dagen. Vänta bara 10 år. Vad är det? Nej, ingenting. Du sitter och garvar där bakom kameran och typ dumförklarar mig som att... Vad är det för idiot? Vad tror han? Nej, jag ser ju på ditt ansiktsuttryck. Jag sitter och filmar, jag tycker det är bra ljus och grejer. Ja, okej. Okay. Ser den här bra ut eller? Ja. Kolla bodyfettet, kolla bodyfettet. Jag bjuder på 5 stycken. Nej, va? Du gör det? Du är en stjärna. Tack som fan. Alltså, lyssna nu. Bickan till den här koningen, jag vet inte vad hon heter, men vad skyrre. Vilken jävla stjärna alltså. Nej, det där tackar jag för. Nej, men alltså det är som vi sa då. Desto längre ner man kommer i landet, desto snällare blir bara folket. Folk är så jävla schyssta. De bjussar på 5 stycken, de ger rabatt. Vi har ett ställe kvar, men vad händer då? Kommer vi få det gratis då? Vad är frågan om? Okej. The last stop. Maybe, baby. I don't know. I don't know. Tyvärr fungerar det inte. Kom fram till restaurangen, tack. Jaha, okej. Okay. Har ni Pokémon-kort för Happy Meal-lådorna? Det finns inte. Finns ingenting. Kom in imorgon. Jag kan säga så här. Jag ska avsluta det uppdraget ikväll, idag. Så jag åker vidare till nästa donken. Häng med. Lomma, det är Lomma. Här är jag typ varit innan tror jag. Jag känner igen ordet, namnet. Lomma. Jag ställer mig bakom en BMW. Jag vet inte vad det är för BMW. Såg rätt fräsch ut. Och håller i mina bara tummar att det här går hem nu. Jag kan säga så här att vi är 20 minuter ifrån vår destination som vi ska till. Vellinge är dit vi ska i Skåne. Det är liksom slutdestinationen. Vi är 20 minuter därifrån. Så det var jävligt skönt om de hade det här. För de hade inte på förra stället. Fy fan. Tjena, tjena. Har ni Pokémon-kort om man köper en Happy Meal-låda? Eller är de slut? Jag tror att vi inte bara sälja Pokémon-kort, utan vi har det lite som att köpa Happy Meal. Ja, men det tänkte jag göra. Ja, så inte vi har så jättemånga, eller jo, vi har några stycken, hur många vill ha? Alltså grejen är, jag försöker samla till 100 stycken idag, och jag är uppe i 85 stycken idag, så jag skulle behöva ha 15. Det hade gjort min dag, alltså. Har ni det?
Då får jag be och vänta där en liten. Ja, absolut. Nej, tyvärr inte så många. Det är högst jag kan tänka mig 5 om det går bra. Ja, jag tar dem. Jag tar dem. Yeah. All right, så nu har vi då 5 till här. Låt mig bara dubbelchecka. 3, 4, 5 här. Jättebra. Vi sitter då med 90 stycken kort än så länge. Vänta, vad var de här för färger då? Ja, de är blåa. Ja, alltså, kolla. Vi märkte det. Off-cam här. Det är olika färger på alla de här. Så det är jävligt ballt. Jag tänker jag ska få spara den i varje färg. Så vi rullar vidare mot den anbonken. Det finns en på vägen mot Vällingen en annan. Så vi rullar dit. Vi är framme där om typ 9 minuter tror jag det var. Så det blir nog jävligt bra. Dats ringde precis och vi flyr förbannat på att vi är så jävla sena. Vi skulle komma fram för typ 2 timmar sen. Men jag sa till honom att vi kommer nog komma runt 22-23 tiden. Och vad är klockan nu? Klockan är 22.19. Så Dats, jag vet inte fan vad du är så jävla grinig för. Vi ses när vi ses. Ha det bra. Tjena, tjena. Hej och bara beställa. Ja, hejsan. Har ni Pokémon-kort i det här på Milo-lådor kvar? Eller är de slut? De är helt slut tyvärr. Fan alltså. Nej, det är Sager. Det var det jag ville ha. Ja, okej. Jag förstår. Nej, det är lugnt. Jag åker vidare. Yes, lycka till. Tack, tack. Fuck! Jag bölar. Dats bölar. Den här fiskmåsen här. Fly förbannad också. Jag vet inte riktigt vad jag vill. Alltså, varför är de slut överallt? Det här är ett tecken på att det här kommer bli en stor grej. Alla vill ha korten. De är överallt. Så att jag lyckas samla på med 90 stycken. Det är fan bra med. Men jag känner nästan att jag skulle tagit några fler hos någon annan. Fast nej, det fick jag inte göra. Det var en challenge. Exakt, det var en challenge. Vi ska klara missionet. Det är 10 kort kvar alltså. Vi löser det. Kan man få Pokémon-kort då? Ja. Yeah. Okej, okay, jättebra. Jag tar jättegärna 10 stycken sådana Happy Meals med Pokémon-kort. Vill du ha 10 Happy Meals? 10 Happy Meals, exakt. Men jag behöver inte ha maten. Jag kan betala fullt pris, men jag vill inte ha mat. Jag vill bara ha Pokémon-korten. Ja, något annat? Nej, det är bra så. Tack så jättemycket. Yes! Okej, okay, så den sista donken som hade det var donken i Rosengård. Och vi fick 4 extra tror jag, eller 5, jag vet inte. Vi har typ, jag vet inte, vi har strax över 100 stycken nu. Fan vad nice! Woho! Så nu på väg mot Vällinge. Dats har ringt typ 10 gånger. Han är fly förbannad. Jag förstår det, Dats. Fast ändå inte. Så jag tänker att så fort vi kommer hem dit vi ska då kör vi en pack-öppning på hela här. Och den här resan har tagit så jävla lång tid. Vi åkte från Daniel 13.00-ish, alltså från Stockholm, Örby. Och nu är vi liksom i Vällinge, så det har tagit jävligt lång tid. Klockan är 22.42 nu, vi kommer vara framme 22.54, så klockan 11 på kvällen-ish. Så det har ju tagit jävligt mycket längre tid än vad det skulle gjort. Vi ses när vi kommer fram, det känns för jävla trevligt där. Fan vad nice! Där står det. Yo guys, welcome to Skåne. This ain't my crib, but yeah, hello. Ja, det vill inte göra. Ja, det är helt klibbigt. Varför är det klibbigt? Jag vet inte. Det är alla jävla sprit man har tagit på händerna. Ja, det tycker jag är gott. Det är jävligt gott. Ja. Nu är vi framme i Skåne. Det tog jävligt mycket längre tid än förväntat. Du har... Ni åkte vid 12, man. Ja, jag vet. Lyssna nu, du har varit själv här. Det här jävla huset i 100 år, ja. Det är sjukt. Alltså, det roliga är att Adrian som bor här då, han är ju inte ens hemma. Nej, han är på spa. Han är på spa och kommer hem imorgon typ klockan 6 på kvällen. Så det är liksom, vi ska bo här där de inte är hemma. I typ en och en halv dag. Det känns jättekonstigt. Kolla vår packning. Ja. Det är rätt galen packning här. Ja. Här kan vi börja med att säga att det flyger ut lite Pokémon-grejer. Är det så han ser ut? Ja, det är så han ser ut. Men vi har olika färger på dem. Åh jävlar vad många såna här koningar. Ja, jag vet. Sen har jag lite fler koningar här bak också. Två datorer och grejer. Ja. Så det är jävla massa grejer. Så jag tänker att vi kommer stänga av kameran här. Vi kommer behöva packa in alla grejer. För det är så jävla mycket grejer. Och så kör vi en pack-opening på Pokémon-korten när vi har kommit in. Case-opening! Det är case-opening! Alltså det känns som att bil i typ 3 dagar. Så jag skämtar inte. Det här var bara... Liksom till Skåne. Fattar de som bilar typ till Italien och grejer? Alltså fucking datorn med. Det känns så jävla sjukt alltså. Jag måste bara in och kika här. Här kommer ju Dats sitta och spela och streama och grejer. Jalla, nice dag det. Ja, det blir nice alltså. What the fuck? Ja. Här sitter du och streamar då. Ja. Det är roligt att Anton har typ sämst internet när han bor hemma liksom. Ja, 7-7 uppladdning och nedladdning. Och här har du fucking fiber alltså. Ja. Ja, jävla chill alltså. Ja. All right allihopa, nu har vi organiserat här. Vi har 100 stycken olika pack. Och det jag märkte efter det andra stället vi var på, det är att man får olika färger på de här. Och vi har fått en som är svart. Av 104, det är 104 stycken paket här. Jag har betalat för 100, så de där 4 stycken, det är liksom... Det är lite, det är de som är Donken som har skämmat Donken AB. Okej, det vet jag inget om, men tack som fan för det i alla fall. Så jag fick en svart, den kommer jag spara, och jag kommer inte ens öppna den här. Jag kommer liksom spara den här, jag tänker i 10 år. Och så ska jag se vad den är värd då. Youtube-video då. Ja men exakt, vi gör en video om 10 år på Youtube. Grejen är, jag gör inte det här för att liksom, jag vill att det ska bli värt pengar om massa år, utan det är en kul grej.
Och det var min kära vän Axbom som sa att det här skulle ske, att Donken skulle ha det. Så han tipsade mig om att du borde köpa några i en video. Så absolut. Sen kommer jag spara en vit också. En grön. Den här ser bra ut. En rosa där också. Fast jag märker att det är lite olika grimager på figuren också. Men det är skit i för fan. En blå. Ja, det var nog alla va? Nej, ja det var det. Där är alla. Så det är 1, 2, 3, 4. Vi har 5 stycken som jag kommer spara, som jag i princip aldrig kommer öppna. Och alltså vi är 31 år då. Ja. Vi har blivit farsor då liksom. Ja, då är ju farsor. Ja. Förmodligen. Nej, vi kommer nog kinga runt fortfarande. Jag vet inte ens hur de här ser ut. Ta en du också. Jag tar så, fan en rosa jävla. Ta en rosa. Så det finns då. Ah, okej, där är sticket. Den där är helt onödig. Nej, vi tar. Oh, vad får vi mer? Vi får en liten. Man får en liten labyrint. Okay. Man får då helt enkelt 50 olika kort. Varav 25 stycken är likadana, men det blir. Vissa är, det kan vara holo eller inte. Så det är egentligen 25. Alltså glittriga liksom. Ja, exakt, de blänker. Så det är egentligen 25 olika kort om man ska vara sån. Så då kör vi då. Jag vet inte ens, alltså det känns ganska B, men ska vi helt ärligt. Och vi kommer bara öppna dem direkt. Man ska ju öppna på ett speciellt sätt, men jag pallar inte göra det nu. För jag tror inte att du får många kort här. Jag fick ju ett holo här direkt, ser ni. Jaha, wow. Ja, nice. Ja, men. Okej, jag fick den här rackan. Men vänta här. Kan vi bara göra ett konstaterande innan vi så här fortsätter? Ja. Det här är nya Pokémons. Ja. Alltså, de här fanns ju inte på min tid. Nej, det gjorde de inte. Men det gjorde några som vi kan få här. Typ Pikachu och typ. De är värda mycket pengar till det. Ja, exakt. Men det är ju, alltså det är riktiga Pokémon-kort. Det ser man ju. Det här står man ju, 2021 står det här. Så jag vet inte om de här är bra. De här fick jag i alla fall. Bam. Och de här jävlarna. De här fick du. Vi fick ingen som var likadan va? Nej. Så vi kommer att lägga alla holos som glittrar här i den högen. Det här är glitter, gjorde jag det. Jo. Och så lägger vi alla som inte gör det då i den dagen. Så en Pikachu. Nej, en Pikachu. Ska vi bara samla alla Pikachus på sidan? Fast jag vet inte om det är. Nej, vi samlar alla holos för det är de som är nice. Ja, det är det. Klara, här är alla holo och där är alla icke holo. Vi fick en Pikachu holo. Det var här i början tror jag. Daviden. Vi fick massa andra Charmander holo. Vi fick de jag tror också kan vara nice är typ, vilken var det? Den här typ om ni ser, jag vet inte. Det är väl typ det, men jag antar att Pikachu holo är rätt rare. Vi fick en. Jag kommer spara alla de här korten och bara se. Det är det jag tänker. All right, och det var dagens video. Hoppas som fan att ni gillar den. Och nu är vi i Skåne, kommer vara i 15 dagar, 14 dagar, någonstans i 2 veckor. Så det kommer komma jävligt mycket videos härifrån. Tanken är att försöka lägga upp en video varannan dag den här veckan. Så förvänta er en ny video redan nu på onsdag. Idag är det måndag den 5 juli när vi lägger upp där. Och jag tycker folk borde skriva vad borde hitta på här. Vad ska ni testa på? Om ni vet någonting, om ni är styrfest. Vad sa du där? Helt ärligt, kommentera grejer ni tycker vi borde hitta på här. Ja. Vi kan ta oss liksom, vad fan vet jag, Ystad, Båstad, Halmstad. Ja, en timme runt omkring kanske. Exakt. Glöm inte att lämna en tumme upp på videon, prenumerera på kanalen om det är nya. Så hörs vi ses i nästa video på onsdag. Tjena!